I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och riktigt välkomna ska vara till en ny video här. Det är så att idag tänkte jag faktiskt göra en liten top 10 post slash metalcore band som jag tycker om helt enkelt. Jag skulle säga att det är en ganska bra liksom lista på mina absoluta favoritband helt enkelt. Och tanken bakom den här videon är också att ni ska få liksom, ja, kanske hitta ett nytt band som ni gillar att lyssna på liksom. För liksom metalcore och post-hardcore, det är liksom min, det är de genrerna jag tycker om riktigt jävla mycket när det kommer till metal överlag. Och jag, som sagt, lyssnar en hel del på det. Jag kommer göra så att jag kommer ha låtarna i bakgrunden när jag pratar om varje band. Varje band jag pratar om kommer alltså vara, kommer det vara låtar i bakgrunden med dem. Så om det är specifika sekunder ni undrar över vilken låt det är, så är det bara kommentera det, så får ni svar så fort som möjligt. Så, och ja, jag kommer vara aktiv på kommentarsfältet när det kommer till den delen i alla fall. Så jag tycker vi kör igång. Nummer 10. Ja, då valde jag helt enkelt Brighthaven. Brighthaven är ett band som inte finns längre tyvärr. Det är ett svenskt band från Malmö. Jag släppte sin sista låt, Aurea. Det var deras sista låten de släppte. Och jag började tycka om dem ganska nyligen. Och jag är lite ledsen att de inte finns längre. De har bara två stycken LP-skivor. EP. Nej, LP. Fan säger jag. EP-skivor tror jag. Jag tror det heter EP. Ja, två stycken EP-skivor. Och så har de en singel också, och det var den de slutade med då. Så sorgligt att de valde att sluta. Men vad fan, de vill väl göra annat. Men det är riktigt grymt band, så för all del, kolla in dem. De har riktigt jävla bra låtar. Nummer 9. Då valde jag, vet du det? Fan heter de nu? Åh herregud, More Than A Thousand. More Than A Thousand är ett band som jag hittade genom att jag gick på en Adept-konsert. Och de var förband till det. Och de var riktigt jävla bra. De var från Portugal. De finns inte heller längre. Så de gör inte heller nya skivor. Men de har två stycken feta skivor. De har tre egentligen, men jag skulle säga två stycken skivor som är riktigt jävla bra. Som håller standarden än idag. Så där kan man verkligen bara gå in och lyssna och ha en good time helt enkelt. De var riktigt feta live. De var riktigt grymma. De var liksom, de var nästan bättre än Adept. Så det var ganska sjukt liksom. För jag gick ju dit för Adept, men så var förband riktigt jävla nästan bättre. Alltså, de var riktigt feta. Jag tycker han, sångaren där, han var fett cool, långt hår och alltså nästan lite ut som mig nästan. Inte riktigt, men om jag skulle vara från Portugal så skulle jag kanske se ut så helt enkelt. Men han var cool. Han var riktigt badass. Det var ett bra band så länge det varade, men synd så slutar de. Nummer 8. Då har vi Amity Affliction. Ja, det är lite svårt att uttala det. Men de är ganska fucking feta. Det är ett band som faktiskt Fredrika visar mig. Och de är riktigt jävla bra. Jag kan, alltså, det, typ alla deras låtar är feta på sitt sätt liksom. Jag har några enstaka favoriter liksom. Det är inte så att jag gillar absolut varenda låt, men liksom mestadels av allting de gör är jävligt nice. De har ganska djupa texter, så det är ganska deppiga om jag ska vara helt ärlig. Men det tycker jag är skönt. Jag tycker det är gött att lyssna på. Jag pallar inte liksom la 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 la, fan vad livet är bra, la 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 la. Du vet, då vill jag skjuta mig. Så att jag vill helst höra piss allt det här helst. Det är mycket bättre. Det får mig att gå vidare i livet eller må bra överlag. Så Amity Affliction, fett jävla awesome. Ni borde kolla in dem. Nummer 7. Då har vi ett sån bra band som A Day to Remember. A Day to Remember är var metalcore, men de är mest post-hardcore nu för tiden. Men hur som helst, de är riktigt jävla feta. Det är typ ett, det skulle jag säga är typ
alltså, jag kan nästan stå bakom alla deras låtar i princip. Jag har inte lyssnat på exakt alla låtar, men jag har en helvete massa låtar i min Spotify-lista och allt är så jävla bra. Så det ni hör i bakgrunden nu också, riktigt jävla fett. Jag tycker om A Day to Remember riktigt jävla mycket. Det är lite mer positiv musik skulle jag säga faktiskt. Det finns inte så mycket, det är inga depplåtar direkt, utan de är mest bara taggande helt enkelt. Och det är ganska skönt att ha den sorts band också liksom. Så att, ja, A Day to Remember, det, jag vet en youtuber som har det som favoritband, och det är Lazy Pian till exempel. Ni vet vem Lazy Pian är, det är hans favoritband, A Day to Remember. Det är ganska fett, lite kul faktiskt tycker jag att han tycker om så mycket. Jag gör ju också. Så att, ja, nej, men det är ett riktigt jävla bra band. Jag önskar jag kunde se dem live någon gång. Det hade varit riktigt jävla coolt. Nummer 6, då har vi faktiskt Bring Me The Horizon. Och många kanske väntar sig, många vet ju vilka Bring Me The Horizon är faktiskt. Och vilket är ganska lustigt om du frågar mig. Det är folk som inte ens fucking bryr sig om så här musik överhuvudtaget, vet man Bring Me The Horizon är. Jag har ingen aning varför. Varför det är så faktiskt, det är jävligt konstigt. Men de har sina jävla bra låtar. Det är ett riktigt bra band. Jag har sett dem live en gång tillsammans med Fredrika på Fryshuset. Så gick vi på dem live och det var riktigt jävla coolt. Jag måste ge dem stor cred för att de har riktigt grymma liveshower. Och jävligt bra texter överlag. Jag tycker speciellt mycket om den skivan som heter Sentimental eller något sånt där. Sentimental. Det är lite lustigt namn. Jag har svårt att uttala det helt enkelt. Jag tycker om skivan innan också. Vad fan nu den heter. Kommer inte ihåg. Fuck. Men jag tycker om första skivan också. Den är lite hårdare. Och så skivan efter det är bra. Men där gillar jag bara typ en låt. Men Sentimental kommer ju sen och den är riktigt bra den skivan. Tycker om senaste skivan är lite sådär. Jag tycker inte om den så här kanske jättemycket. Men det är en bra skiva överlag helt enkelt. Jag tycker om varenda låt, men det är inte så här överhypat och underbart som jag kanske vill ha. Jag vill ha lite hårdare. Och de verkar ha gått ifrån det hårda och går in i mer mes-metal. Så ja, Bring Me Horizon, fett jävla awesome. Det är ett band som jag kan sätta på och lyssna på när som helst. De är riktigt jävla bra helt enkelt. Nummer 5, då har vi Being as an Ocean. Och jag har aldrig sett dem live. Jag missade dem här i Sverige för 2 år sedan. Och de har kommit tillbaks sedan dess. Och det är riktigt tråkigt. Det var synd att jag missade dem, för att jag hade jättegärna velat se dem live. För deras musik är mest djup som fan. Alltså den är så jävla djup. Alltså du kan man kan aldrig riktigt sätta tummen på pekfingret på vad det är de egentligen sjunger om. Det är så pass jävla djupt. De använder jättemycket metaforer. Det är väldigt mycket kärlekstexter. Så alltså om jag skulle göra en top 10 breakup songs eller något sådär, då skulle definitivt en låt från dem vara med. För de sjunger om väldigt mycket så här. Du ska inte ens liksom bry dig om att älska någonting, för att det kommer bara förstöra dig. Så håll din kärlek intakt och visa ingen kärlek, för då kan du inte heller bli sårad. Det är typ en låt handlar om det, som jag nyss sa liksom. Så det är ganska djupt. Och det kan vara jävligt. Alltså om man är känslig liksom, lyssnar, om man är en sån som liksom blir väldigt påverkad av det man lyssnar på. Alltså på riktigt verkligen, typ om man blir riktigt jävla ledsen av att lyssna på musik liksom. Om man lyssnar på en deppig låt så blir man ledsen. Så rekommenderar jag inte kanske just första skivan med Being as an Ocean. För de kan vara riktigt depp ibland. Och jag har nog också, ja just det, jag har en plansch här i bakgrunden också som är Being as an Ocean. Så ja, jag är stor fan. Nummer 4, då har vi Dayseeker. Dayseeker är ett riktigt jävla tungt och fett band. Alltså shit, herre jävlar. Jag upptäckte dem på YouTube helt spontant. Så att det är liksom, det är helt sjukt. De är astunga, de är asdeep, samtidigt som de är tunga liksom. Så att, alltså han sjunger så jävla bra, han som sjunger i det bandet. Och jag önskar verkligen att jag kunde få se dem live. Jag är ganska desperat, jag vill verkligen se dem live. Herregud, det hade varit så jävla sjukt.
Deras låtar är sjukt deppiga. Absolut, det är de. Det är inte så jättemycket positivt där inte. Det är, handlar väldigt mycket om livet. Motgångar, kärlek, svek, det mesta egentligen. Han beskriver känslor. Typ om man har en känsla och så gör man en låt om det helt enkelt. Bara just den känslan liksom. Alltså det är ganska jävla djupt, ganska coolt. Det är, han sätter, han uttrycker sig på ett riktigt perfekt sätt. Inte riktigt som Being a Snowshow, för Being a Snowshow är mer poetisk, liksom metalcore eller vad man ska kalla det. Och liksom Dayseeker är liksom riktigt jävla hård metalcore med djup text bara helt enkelt. Men Dayseeker är riktigt jävla bra. Jag rekommenderar definitivt att bara lyssna på alla deras skivor. De har två, tror jag, två stycken. Och det är riktigt bra låtar i alla de här. Kolla in dem. Alright motherfucker, listen up. This is for the fucking homies, steady giving no fucks. If you wanna join the party, put your middle fingers up. And when the music fucking hits you better. Nu jävlar, går vi upp till level 3. Level 3. Vi är på topp 3 nu. Och det här var svårt, men det går. Alla de här tredje förtjänar en första plats för mig egentligen, men det måste vara en lista, så därför blir det en lista. Attila är det som är nummer 3. Det är ett metalcoreband som är jävligt tunga, så in i helvete. Det borde vara, jag ska gå på Attila nu i Stockholm i maj, tror jag det, maj eller april, någonstans där är det. Och då ska det bli en riktigt cool time. Det ska bli riktigt badass att få gå med det med Fredrik också. Så ska vi fan headbanga loss, hoppa och ge helt galet. Det här är ett väldigt kaxigt band som är askaxiga verkligen. De försöker tränga in så många svordomar som möjligt i varje liksom, i varje mening, så mycket som möjligt, göra så många som möjligt förbannade över att de gör musik. Och de är väldigt simpla band, det är ett enkelt band att lyssna på. Det är inte så jättekomplicerat egentligen. Det är mest hård jävla gitarr, feta trummor och nästan lite rapping med i det hela. De rappar ganska mycket i texterna, så det är liksom blandar metal och rap liksom. Asfett band verkligen. Alltså det är några ni verkligen borde kolla in. Och det senaste skivan är riktigt bra exempel på det. Den senaste skivan kan ni verkligen ha som utgångspunkt som ni kan börja med att lyssna på. Så lär ni säkert gilla de andra skivorna också så småningom. Jag har inte lyssnat på absolut alla skivor, inte de första de har gjort, men den senaste, näst senaste och den innan det har jag lyssnat på ganska mycket. De är riktigt jävla bra. Attila är riktigt jävla awesome band. Nummer 2. Nu går vi till ett band som jag har velat göra montage på jättelänge och som jag nu har gjort. Så om ni vill se min senaste montage så tycker jag att ni ska göra det, för där kör jag med en låt med Emir. Emir är ett typ Attila. De har samma stuk, de är kaxiga. Men Emir beskriver lite mer känslor i sina låtar. Attila är mest bara, jag är en arg tonåring som liksom gör en låt liksom. Men Emir har mest väldigt, de kan ha väldigt djupa texter. Sen kan de också ha väldigt rent av liksom bara allmänt coola liksom. Emir är definitivt ett av mina favoritband, och jag skulle sett dem nu i mars, tror jag det var, men de ställde in sin konsert och flyttade fram i Europa-turnén, vilket gör mig väldigt ledsen. Men det är bra att de flyttar fram ifall om det blir delay på deras nya skiva. De ska släppa en ny skiva, och på mitt montage så gör jag en låt på deras senaste skiva. Och det är riktigt badass, för det är en av singlarna de har släppt helt enkelt. Och alltså, jag vet inte vad jag ska säga om Emir egentligen, för att det är bara så jävla bra allting. Jag tycker om hur han growlar. Ja, han har väldigt demonisk growl. Han liksom låter som att han blir någon satan, liksom pratar rätt igenom honom, och vilket jag tycker är riktigt jävla coolt. Han är Frankie Pamrelli, eller vad han heter. Vi kallar han Frankie bara. Frankie Young gör väldigt, det är sångaren då. Han är expert på också att göra folk förbannade. Han har mycket drama runt sig. Men han kan göra riktigt såhär fucked up låtar som typ, han har gjort en låt som heter Bring a Gun to School.
och som nu heter Untitled. För Bring a Gun to School handlar basically om ett scenario som han själv bildar upp i huvudet på liksom skolskjutningar och grejer. Så han sjunger basically om hur det kanske ser ut i någons huvud som ska precis göra en skolskjutning liksom. Och jag tycker det är riktigt jävla badass och fucking awesome. Jag står för det. Jag skiter i vilket. Jag tycker det är riktigt jävla coolt att liksom att han gör det. Jag tycker det är strångt liksom att göra det, helt enkelt. Jag är sjukt pissed på all jävla penispop. Jag hatar det. Det är så jävla mesigt. Därför vill jag höra bara rått liksom bara all your friends are fucking dead. Nummer 1. Det bästa post-metalcore bandet som finns. Okej. Okay. The Adept. Who could have guessed that? Adept är ett band som jag egentligen bara fell in love with när min polare visade mig det år 2010. Jag har lyssnat på dem sedan dess. Har älskat varenda skiva de gör. Och alla låtar är bra. Säg inte det alltid egentligen till varför de är nummer 1. Det är liksom, jag har sett dem 2 gånger. Jag har sett dem här i Trollhättan och jag har sett dem i Göteborg. De är sisådär live, men eftersom jag känner till alla låtar och liksom kan digga det ändå, även fast de har lite såhär cas-ljud. De är säkert mycket bättre nu, för då var de, hade de bara släppt sin andra skiva när jag såg dem senast. Eller? Nej, de har släppt sin tredje skiva när jag såg dem senast. Okej. Okay. I alla fall, det är ett sjukt jävla bra band. Och jag vill jättegärna se dem fler gånger. Anledningen till att jag gillar dem så mycket är för att deras texter är också djupa. Men ändå väldigt simpelt förklarat, va? De använder inte så jättemycket metaforer egentligen. De är ganska rakt på sak rätt ofta. Jag tycker om senaste skivan av, som jag gjorde ett montage på Battlefield med en låt som heter Rewind the Tape. Den låten tycker jag om väldigt mycket, till exempel, för den liksom beskriver att man önskar bara att man kunde gå tillbaks, du vet, till när man var barn. Man inte hade något ansvar. Inget annat utom att kanske spela, i mitt fall då. Så jag tänker tillbaks hur det var för mig när jag var barn och att jag jättegärna skulle vilja gå tillbaks till. Vilket glädjer mig. Över dagen liksom. Det glädjer mig överlag över livet liksom. Jag vet inte, det är knasigt. Men jag blir alltid peppad när jag lyssnar på det. Att du pallar att ens gå upp ur sängen egentligen. Det är riktigt nice att veta att detta alltid finns där. De har varit med mig i alla tuffa stunder. I alla, när jag varit ledsen. De har alltid funnits där. Adept för alltid i mitt hjärta egentligen. Det är, jag hoppas att ni också kan tycka om Adept. De är riktigt jävla. Jag tänker lägga några honorable mentions och nämna dem lite snabbt. We Came As Romans. Och det är ett band som jag tycker är nice. Tycker det är nice, helt enkelt. De är väldigt bra. Det har inte så mycket mer att säga. De är riktigt jävla grymma på det de gör liksom. Och så har vi också Parkway Drive. Parkway Drive har jag inte med i den här listan. Och det är kanske en liten skam för er som fett in i den här genren. Men Parkway Drive tycker jag inte är bra nu för tiden, utan det är early låtar, de är riktigt jävla fett. Så att jag gillar inte nya Parkway Drive. Tycker det inte alls är särskilt bra, men jag gillar det gamla jättemycket. Så har vi Normandy också. Normandy är ett riktigt nice band. Sett dem en gång live, jag tycker de är riktigt jävla grymma. Men jag tycker inte om deras senaste skiva så mycket. Men jag tycker om det de gjorde innan liksom. Sen har vi Crown the Empire. Och förlåt babe, Fredrik älskar det här bandet jättemycket och full förståelse för det. Det är ett riktigt bra band, men jag har inte fastnat för så jättemånga låtar för att det ska vara värt att vara med på den här listan. Så att Crown Empire är ett riktigt jävla bra band. Jag rekommenderar alla till att gå och lyssna på det också. Men det är jag vet inte, jag tycker det är lite svårlyssnat. Svårt att verkligen så här tycka om absolut varenda låt, vet. Men det är ett riktigt jävla bra band. Så ja, kolla in det och se om ni tycker om det. Som ett till band som är från Trollhättan. De heter Walking With Strangers. Och de har blivit ganska stora nu på sistone. Inte så jättegigantiska, men de har blivit definitivt större än på den tiden då de släppte sin första EP. Så de har släppt sin första skiva. Det är också ett bra band, men jag tycker inte heller om varenda låt liksom. Så att de får bli en honorable mention liksom. Och det var egentligen det.
Det var verkligen allt jag hade att erbjuda er här idag. Så att, yes, kolla gärna in Patreon ifall om ni vill få early access till såna här videos och sånt där. Och så bara hashtag Sniffer Army. Säg också vilken låt ni vill veta namnet på, så kommenterar jag det där nere. Ha det gött allihopa, vi hörs. Hallå! Tack så jävla mycket för att du tittade in videon. Till på höger och vänster här så har vi två stycken videos som ni kanske kan tycka om. På höger sida här, eller vad fan det nu blir, vänster blir det faktiskt, så har vi ett litet, den senaste videon, och på höger sida här så har vi det bästa montaget, eller det senaste montaget som jag har gjort, som ni kan också titta in. Och så har vi en liten, så vill jag också tacka ni som är patrons här nedanför, kolla här, visst ni ser era namn där. Och det är meningen att den namnlistan ska höjas och bli ännu mer fler, men tack ni fyra som har valt att bli en Patreon. Ha det så gott nu!